Hon smakar. Ja, gör du det? Det smakar precis som fil. Ja, det är fil, mannen. Varför heter det kefir då? Kefir är syrad mjölk. Fermenteringen innebär i detta fall att mjölken jäser med hjälp av kefirgryn och omvandlas till en krämig substans som påminner om fil eller yoghurt. Vi har ju ingen bil längre, tyvärr. Vi lämnade in den på skadebesiktning förra veckan. Och de tog bilen. Vi får se lite vad försäkringsbolaget säger. På bilverkstaden så trodde de i alla fall inte att reparationskostnaderna för skadorna skulle överstiga värdet på bilen. Och det är ju positivt. Men sen så beror det ju på vad försäkringsbolaget säger. Om de tänker laga den eller om de får skrota bilen liksom. Men vi fick liksom inte tillbaks bilen för att vi får inte lov att köra med den. Motorhuven satt så löst så om vi kör med den och kommer upp i en hög hastighet så kommer den ramla av. Det vi så här, tycker är jobbigast med att inte ha bilen, det är att vi inte kan handla mat. Som vi vanligtvis gör. Vi kan liksom inte så här storhandla på vårt närmsta ICA nära. Ett, där är svindyrt. Två, de har inte stort utbud. Vi har ingen fungerande cykel, annars hade jag kunnat cykla och handla. Så vi går fram till att det smidigaste sättet är att beställa med hemleverans. Men det kostar 99 kronor och det är ändå ett bra pris liksom. Inte allt för dyrt, men det blir ändå 99 kronor extra. Som vi inte hade lagt i vanliga fall. Och jag vill inte lägga de där 99 kronorna och kontoråd. Lägga de där 99 kronorna varje vecka. Så därför blev det att vi får börja månadshandla igen. Och det gjorde jag en period innan. Matpriserna steg så jävla mycket. För det gick liksom inte direkt att hålla sig till matbudgeten. När vi månadshandlade längre. Eftersom priserna hade stigit så himla mycket så var vi liksom så här tvungna att hitta saker på extra pris för att vi skulle kunna hålla oss till vår budget. Och det var då lättare att göra det varje vecka. Men nu som sagt, när vi inte har bil och inte kan liksom åka och handla så som jag har gjort innan, så får det bli månadshandling istället. Jag hoppas inte ni hör regnet alls för mycket, men det är så himla mörkt. Det är så mörkt i lägenheten så jag fick sätta mig här ute på balkongen. Men jag tänkte bara köra en liten så här, typ snabb genomgång på hur jag gjorde för att planera liksom vad vi ska äta en månad framåt. Jag satte mig med ett papper och skrev upp alla fyra kommande veckor. Och så skrev jag frukost, lunch till Sebbe, lunch till Tova och middag. Och sen även typ om vi skulle kanske vilja äta någonting annat på helgen. Det har inte blivit så mycket sånt för att jag vill handla så billigt som möjligt. Och för er som inte vet så äter vi liksom samma sak en hel vecka. Det är mycket billigare och varken jag eller Sebbe orkar stå och laga mat flera gånger i veckan. Så det är bara lättast för oss. Så jag då skrev upp alla veckorna och sen då alla måltider och vad vi vill äta. Så att jag har alltid uppskrivet och sen då ute efter maträtterna som jag har skrivit så skrev jag en inköpslista här på vad jag liksom behöver köpa för att kunna laga det här. Och då har jag även försökt tänka på när jag har skrivit vad vi ska äta, vad vi redan har hemma, för vi har ganska mycket saker i både skafferi och frys. Och sen vill vi ju äta ganska mycket så här färsk frukt och färska grönsaker, men det blir ju mycket svårare när man handlar allting på en gång. Och vi kommer nog gå till vårt ICA nära här och köpa liksom, om vi blir sugen på någon frukt eller några grönsaker som vi vill ha till, gå och köpa det i så fall, om vi känner för det. Och vi kommer även köpa typ om vi skulle vill ha något dricka. Jag glömde till exempel köpa Fun Light. Om vi kanske blir sugen på något snacks, då köper vi det där. Det kändes liksom inte så nödvändigt att ta med i månadshandlingen för att vi kan gå och köpa det där om vi blir sugna på det. Det här med grönsakerna, jag vill ändå ha mycket grönsaker i min mat som jag äter. Så har jag ändå försökt tänka ut rätter som liksom innehåller mycket tillagade grönsaker. Till exempel som jag har stekt ris.
med massa grönsaker till, så att vi ändå får grönsakerna, men de är liksom tillagade och håller sig längre. Och jag ska även idag liksom skära upp allting och frysa in, så det är färdigt och redo att använda när jag ska tillaga det. Men när jag skrivit inköpslistor så här, så satte jag mig bara vid datorn, loggade in på mitt ICA-konto och handlade på ICA-butiken som jag alltid handlar på. La allting vi behöver i kundkorgen. Valde hemleverans. Jag gjorde det igår. Vi får hemleveransen idag. Jättesnabbt och smidigt. Jag hoppas verkligen att ingenting är slut, så att vi faktiskt får allting som jag har beställt. Det är därför jag inte riktigt gillar så att handla med typ hemleverans. Och ni vet, man kan hämta i butiken. Fast man vet inte alltid om man får allt man har beställt. Jag äter lite pasta med kikärtor till lunch. Jag tog upp 2 plastburkar och så trodde jag det var köttfärssås i båda och skulle hälla upp liksom på Sebbes pasta. Men det var kikärtor i den ena, så det passade ganska bra, så att jag också fick lunch. Maten blev precis levererad och det var väldigt smidigt. Jag trodde vi skulle få typ så här 3000 miljoner påsar med grejer. Men nej. Så här kom det. 3 kartonger och sen frysvarorna där i den. Så nu tänker jag att jag ska visa er allting som jag har köpt. Jag tänker att vi börjar med alla frysvarorna. För de behöver jag lägga in, som ni säkert förstår. Kycklingfilé. Wok-grönsaker. 4 påsar med haricots. Och här var en sån här vara som har blivit ersatt. För att jag köpte egentligen bara 2 påsar. Det blev så med ganska många saker. Jag fick ett mail innan idag. Om vad som hade blivit utbytt och sånt här. 2 påsar med majskorn. Jag köpte även en påse med fryst grönkål. Så kör vi första lådan. 2 förpackningar med vaniljekvarg. 1 kefir, 2 förpackningar med imat, 2 förpackningar med i-kaffe. Vi har 1 förpackning med spaghetti. Jag blev för snål med kaffet, så jag fick ge upp på Svega Skånerost och köpa ICAs egna. Det kommer inte vara lika gott, men det får gå. Röda linser. Jag har faktiskt hittat så mycket användning för linserna, för det jag gör är att jag använder det i såserna som jag gör. Så till exempel om jag gör köttfärssås, till exempel med kött, så använder jag inte lika mycket kött, utan kokar då linser, mixar ihop det med passerad tomat, så att det blir liksom själva såsen. Så blir det mycket matigare och mättande, men portionerna blir liksom billigare eftersom man inte behöver använda lika mycket kött. Och jag tänker att jag ska göra så också när jag gör kycklingrätter och sånt, för att dryga ut köttet, eftersom det är svindyrt. Små vita bönor. Kidneybönor. Nej, de har tagit fel. Det är müsli. Du fick 2 stycken av den du gillar. Sen fick du en med frukt. Det är russin, banan, ananas, papaya, aprikos och dadlar. Ja, men det låter mest. Du kanske tycker det är gott också. Ja. Den här müslin tycker Sebbe är skitgod, för han älskar de här flingorna som är med yoghurt och jordgubbar. Och så, de ses typ inte mer, märkte jag. Så jag köpte müslin istället, och müslin var billigare. Och han tyckte den här var skitgod. Så tanken var att köpa 3 stycken. Men vi fick den här med frukt också istället. 2 förpackningar med tortillabröd. Sen så har vi 4 förpackningar med ägg. Det var egentligen inte de här jag köpte, utan det var några andra som det var fler i. Men de var väl slut. Så nu blir det 4 förpackningar istället. Det blir lite många. Men det är fortfarande alltså samma mängd ägg, bara att de andra förpackningarna är större. Då går vi på låda nummer 2. Och här såg jag också någonting som jag inte har beställt. Och jag kollade igenom mitt kvitto, för jag bara, har jag råkat lägga till det? Men nej, jag köpte sötstark senap, men jag har fått en stark senap också. Här ska jag äta senap. Ska vi köka kål? Sen så har vi ICA Basic ketchup, och det här hatar Sebbe för att han ska ha Heinz. Men
Det är tuffa tider. Snabb makaroner. Sen så kommer vi också till pastan här. Det här var inte pastan som jag beställde, utan de hade erbjudande tre för någonting. 3 för 30 var det. Och de var ju slut då. Så jag har fått andra. Så det blir typ lite dyrare. Alltså det blir lite så här konstigt. Skitsamma. Vi har pasta i alla fall och vi ska äta pasta. Men jag hade liksom inte köpt de här märkena för att de här är dyrare. Jag köper liksom alltid så här Icas egna för att det är billigare. Så vi har 3 stycken penne. Och sen så har vi 3 stycken av den här lilla formen. Sen fick vi 3 stycken av den här. Vi har ett 6-pack med barnett. Lök. Gul lök. Ligger här inne men ni ser inte det. Vi har en jäkla massa bananer. Vitlök. Det är den här som luktar så gott. Basilika. 2 stycken förpackningar med konserverade körsbärstomater. Sweet chili sauce. 4 stycken förpackningar med krossade tomater. Nu är jag nere här på golvet. Men det här är sista lådan i alla fall. Och här är även kvittot. Jag kan säga sen vad allting kostade. 2 stycken sådana här fröpaket med kattgräs. Morötter. Vi har broccoli. Ännu mer morötter. 2 stycken tofu. En liten ost. Vi har 2 paprikor. Satan vad stora de var. Minibaguetter. 2 stora förpackningar med köttfärs. Fläskfärs. 3 förpackningar med potatis. Lite sjukt. Men de här som är plastförpackningarna är billigare än de man köper liksom kilopris. Så brukar de inte vara. Men jag satt och jämförde kilopriset och kom fram till det. Vilket är synd för det blir extra plast. Men tyvärr, jag är fattig. Vi har en Fanta Exotic och 2 stycken kolor. Och det var faktiskt allt. Pausa videon. Gissa nu hur mycket det blev innan jag säger det. Men sammanlagt så blev det 1950 kronor. Och vi hade en 75 kronors rabatt som man fick om man handlade online. Men 1950 för allt det här, det tycker jag faktiskt ändå är ett bra pris. Det är som sagt mat till en hel månad. Så nu så ska jag börja sätta in allting och sånt här och hälla över grejer. Just nu har jag inte så mycket glasburkar för det är många som är slut. Vi måste köpa fler. Men det är också ett sånt här tips. Att ha skafferivaror i separata glasburkar. För det är inte kul att behöva slänga allting. Om man typ får, vad heter de? Och sånt där i maten. För då måste man slänga allting. För de äter sig igenom allt. Men inte en glasburk. Så tänk på det. Life tip from coach. Så här gör jag med grönsakerna. Försöker platta ut det liksom. Och med köttet samma sak. Försöker platta ut. Så här. Jag hinner inte alltså dela upp alla grönsaker och sånt här nu. För att jag och Sebbe vi ska gå och gymma. Jag måste bara få in mig lite mat innan jag ska äta lite kvar med müsli. För egentligen ska vi äta kvällsmat nu. Maten kom ju nästan precis. Så jag hinner inte laga maten innan. Så vi tänker att vi kör mellanmål, går och tränar. Jag lagar mat. Och så äter vi sen ikväll. För att jag måste hinna göra matlådor också. Och ja.
Vi får se vad jag hinner idag. Jag har inte hunnit göra allt jag tänkte att jag skulle. Jag tänkte ju att jag skulle hinna göra Sebbes matlåda till imorgon, göra kvällsmaten, laga min lunch och även så här förbereda alla grönsaker och lök och sånt där som jag köpt för att frysas in. Men ja, jag har hunnit med lite broccoli, lite paprika. Jag har lagat maten vi ska äta, eller den är snart klar, den håller på. Jag fick till och med ta fram airfryern för att jag skulle kunna tillaga mina bönor så att de liksom blir färdiga när allt annat är färdigt. Så jag har en del sånt här prepgrejs kvar. Och sen lite maträtter som behövs lagas. Men klockan är 8. Så här sent äter vi aldrig. Men det är bara för vi har liksom inte kunnat handla och så, ja, fick det bli som det blir. Ja, det här är liksom så här den största anledningen till att jag gör matlådor. För jag hatar när det blir så här, behöver stå och stressa med maten. Och då blir det bara att då gör inte jag det ordentligt och istället skiter i att äta. För att det här är väldigt jobbigt att behöva syssla med det här varje dag. Det funkar inte för mig. Därför är matlådor det bästa som finns. Så här är kvällsmaten. Den där jättegoda ärthummusen som jag har visat i en video hur jag gör. Lite bönor, potatis, morötter, broccoli. Och där är Sebbes tallrik. Han har beja till och fläsk ytterfilé. Sebbe. Han inte äta när jag åt, för jag var så hungrig så jag orkar inte vänta på honom, så han sitter och äter. Vi ska se lite Love Island. Jag ska verka lite. Sen ska jag gå och duscha. Men jag har påbörjat en tröja. Idag så är jag färdigt The Last of Us. Och den serien var faktiskt skitbra. Jag såg jag klart den på typ 2 dagar eller något sånt. Men ja, jag tyckte den var jättebra. Jag älskar så här, alltså, världen går under filmer och serier. Alltså det var så sorgligt. Alltså jag grät så mycket konstant typ. Nej, alltså jag tyckte bara det var så jävla bra. Liksom så här, de byggde verkligen upp alla karaktärer så bra. Även sådana här karaktärer som man liksom... Man egentligen kanske inte hade behövt ha hela den här bakgrunds... Alltså, eller i en annan serie så hade de inte byggt upp karaktärerna så mycket, utan de hade bara funnits liksom. Men i den här serien så verkligen så här på djupet, så att man, alltså, jag blev så fängslad och grät så mycket och ja, alltså, verkligen jättebra serie. Så jag är väldigt glad att jag faktiskt tittade på den. Så gud vad sent allting har blivit idag. Klockan är liksom nästan 11. Men det får faktiskt vara allt. Ni alla har det jättebra, så ses vi i min nästa vlogg. Hejdå!